Vilken plym är det vikingaskepp? Nu på vintern så arbetar vi med båten. Varje tisdag kväll så är vi ner och arbetar och slipar och putsar och fejar. Loggan i Täbys flagga är den vi har på vikingplym när vi är ute. Den här flaggan kommer att hissas i masten på vikingplym. Ja, gå ombord då får man komma ner på sommaren till exempel. Och speciellt då på tisdagskvällarna. Då brukar vi faktiskt försöka komma ut och segla. Då brukar vi ta med folk som kommer och går på vägen bredvid. Så att många har hoppat på bara och följt med ut en stund. Och ibland har de inte kommit hem från klockan 12 på natten.